Tappar du hår? Alltså, jag får inte på mig. Är du naken? Va? Du är naken! Det kan jag nog stå ut med. Åh, jag är glad att jag fick den lilla stunden på tumman hand, du och jag. Sådan och prata med busken nu också! Jag har ju inte berättat för någon om oss. Det är ju ingen som skulle tro mig. Men jag älskar dina proportioner. Och ditt spretiga sätt att vara. Och jag vet att du uppskattar min lite träiga humor också. Och vi älskar ju buske. Humor för dig! Hur sa han? Han ska inte presentera oss. Nej, men knip, Olsson. Vad pratar ni om? Ja, vem pratar Furiren med? Ingen. Ja, det borde ni göra för er. Det finns folk som kan som...